Hallå, jag är tillbaka igen! Och just på samma ställe, faktiskt. Jag har inte rört mig en millimeter sedan jag stängde av avsnittet. Så börjar jag på ett nytt direkt. Vad skulle jag göra nu? Så... Kanske borde göra en sån. Okej, lite som ser ut på pinnar eller så. Eller stick heter det visst. Sticks. Okej, nu är det bäst att göra en mine. Och bra att hitta ull, för jag vill inte stöta på monster. Jag hatar monster. Jag hatar det även på multiplayer. Jag körde en gång på multiplayer, då var det bara natt. Så man får hela tiden tvungen att slåss mot zombies allting. Man hann inte ens bygga ett hus. Innan en zombie började komma och bara, hej, får jag ta varmkorv med dig? Ungefär så hände. Så. I alla fall. Om det laggar, jag vet inte varför det måste lagga. Just det, den här, jag kommer nog köra på Valpskotts server. Kommer jag nog göra. Eller inte hans server utan hans map. Med Daredeal, jag vet inte vad han heter men jag tror det är Daredeal. Något sånt. Vilken är min? Wow, det där lät nära som en grotta. Är det något än, tror jag? Nej, jag blir tagen av monster! Hjälp! Hjälp! Hjälp mig! Ursäkta att jag står och kollat hela tiden på mitt bandcam, men jag måste få reda på... Ja, 3 minuter bara. Förlåt att jag kommer in med bandcamet där. Men alltså, jag måste se hur mycket jag har spelat in. För jag kan bara spela in max 10 minuter och ibland glömmer jag bort hur många minuter jag har gått. Så jag en gång satt jag bara babbla. Eller babbla, inte babbla. Men flytta på det. Vad cool. Det märker jag när jag börjar hugga på det. Gud vad lång tid det tar att hugga det här. Är det kol eller? Tänkte jag. Tretton kol. Kul. Så nu ska vi bygga en ugn. Ja, vi ska bygga en ugn. Nej, det var jag som hade lite fel där med orden. Det ser lite fult ut med svävande ugn egentligen. Men jag skiter väl i det. Så. Och får ett tjån. Och får ett tjån. Ja, jag ska unga lilla hår. Och får ett tjån. Åh, gud vad jag hade gillat. Nej, varför drog jag bort den? Där hade jag kommit på mig.
fel plats att stanna på också. Jag har dirt. Det behöver jag. Fair min form. Är jag skitdrivande med handen? Det är som att se ingenting här nere. Jag lämnar alkohol där uppe. Så jag börjar redan sakna mat. Jag bara, väx din fula planta. Eller så måste jag hitta en massa bone meal. Nej, bone bara. Spindel! Det låter jäkligt nära. Hejdå. Kan man inte göra fejkul eller något sånt så länge? Kan vi göra säng och börja sova? Jävlar! Jag tänker inte gå ut dit igen. Jag tänker fast inte gå ut dit igen. Åh, jag vill använda tummen och items för att göra dag, men jag får inte. Det är nog Let's Play-regler. Holy diamonds! Han är ungefär... Där är han. Nej. Där någonstans. Eller så är han där uppe. Någonstans där. Och det var en zombie. Ska vi ha trappor där eller? Ja, det är lika bra. Och sen rullar vi ner upp. Ni hörde inte det va? Låter det. Så jag bara gör sådär. Undrar om det säger det? Nej, det gör det nog inte. Jag var ju, jag gillar inte att gå ut. Nej, zombisar. Ah, zombisar där. Det är ju zombis inom hon. Men jag får avbryta här och efter den här natten kommer jag nog börja spela in igen. Okej, hejdå.